Okay. Walk along the lonely edge. お前はもう死んでいる。何？Alltså han smörfar på oss. Oh shit. Oh fuck. Jag vet. Legit han smörfar! Spring Edvin! Oh nej, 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 nej! Mot Ravana. Där! Hada motherfucker! Nej! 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 Bra Edvin. Kusembo gör fan ingenting. De jagar inte. Vill du se en picture of my cock? Nej, jag skulle göra det. Alltså, Arthurs ult på min mång är 4 år så gamla ult. Vad gör? Oh nice Edvin! Oh my god dude! No! But return me to the forest! Return me to the forest! Nice! Nice! Jag laggar, what? What? Oh shit! Return me to the forest! Oh nej! Jävlar vad mycket jag tar på honom! Run it down boys! Oh run it down dude! Men då, vem är jag mot? Åh oh, jag är mot Arthur! Fucking bara TFT, varför tar vi och spelar det? TFT? Such a bad game, jag får all idé jag behöver för att kunna döda mina pro. Nej fan, vi... måste man köpa pengar för nya Little Legends? Jag gillar det Filip, det är inga oroa sig för. Jag vet inte ens vilka bilder som är allierad. What the fuck? Jävlar, han är bakuska. Jag tar vad som är. Saki saki boom. What? Tada. Han har massa hysteria, ta honom oss. Tada. Jag vet. Det är ingen där fan. Varför spelar de fucking World of Warcraft teamsången? Ja, där är vi backa sådär. Tycker jävla nice fucking World of Warcraft musik. Jaha, det är min ult som fejda. Vadå, du är min bia biten. Här kom han. Var det där? Det var tada, bitches. Vad fan tog du blå buff, Edvin? Vad nej, den bara kom. Let's go. Vem är det som carry dig? Får jag ta tjej med jag brush with death. Brush with death. Brush with death. Vem är det som carry? Vem är det som carry? Säg det nu. Edvin, jag kommer fan slå dig. Nej, men jag menar din. Jag menar det mer bara. Istället för att hjälpa oss tog du bara blå buff. Nej, jag gjorde inte det. Oh shit. Alltså gjorde du visst det jag såg dig. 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 Fast jag minns inte, jag har inget, jag har faktiskt inget minne av ett stort. Jag drar hit honom. Jag drar hit honom. Fuck. Nej president! Baron Vakha! No Rusmus, jag drar hit honom, jag drar hit honom. Alltså det här är världens bästa teamkomp på för att boosta baronens ego. Så bara kör så bara kör Morgan med. Hjälp mig bara. De var fan destined for me och så kommer du här. Vänta lite. När baronen vinner så är det en jävla smooth jazz music. Jag vet. Jag vet.